Hej och välkommen tillbaka. Det är jag som är Nick Agriam. Jag ska gå igenom randvinklar och medelpunktsvinklar den här gången. När vi pratar om medelpunkt, då pratar vi hela tiden om cirkel. Så jag skulle vilja att vi ska börja med det. Att vi ska repetera vad finns i cirkel. En cirkel är en kurva i planet som består av alla punkter som har ett givet avstånd eller radien till en bestämd punkt som kallas medelpunkten. Så här är det medelpunkten. Och avstånd till, heter den då, till randen heter den radien. Och vi har korda där, som ni ser, den blåa. Korda är en sträcka mellan två punkter på cirkeln. Det finns ett speciellt korda, från randen till ena randen som går igenom medelpunkten. Den heter diameter. Men alla andra korda är som den där blåa då. En cirkelbåge är en del av cirkelns rand. Så om ni har två linjer och den emellan dem är det cirkelns rand då. Cirkelbåge. Tangent, det kommer nu. Det är en linje som skär cirkeln i en punkt, bara en. Den tangerar, heter den. Den bara korsar cirkeln i bara en punkt, inte mer. Kanske nästa kurs så kommer den få veta om sekantlinje också. Tangenten är vinkelrätt mot radien i tangeringspunkten. Så det är vinkelrätt där, som ni ser här, den ljusblåa. De definitionerna kommer ni att använda lite senare. Randvinkel. Figuren visar en randvinkel. Alltså den här är om två kordor träffas i en punkt på randen då. Och den vinkel emellan, så heter den randvinkel. Medelpunktsvinkel, om det är två radier som möts i medelpunkten, så heter den medelpunktsvinkel. Om de har samma rand och de träffar i samma punkten i randen i A, till exempel A och B där, så har de samma rad, cirkelbåge. Och det här är randvinkelsatsen då. Medelpunktsvinkel är dubbelt så stort som randvinkel på samma cirkelbåge. Okay, det betyder att vi har en cirkelbåge där. Randvinkel är där. Har AB som cirkelbåge. Vi har också medelpunktsvinkel som är Y. Har också samma cirkelbåge. Om det är så Y, medelpunktsvinkel, är dubbelt så stor som randvinkeln. Det finns olika bevis. I er bok så har ni tre bevis. Det första, som är enklaste, är att ni har diameter och en korda, den blåa, har en diameter och en korda som har cirkelbåge AB. Och ni har en medelpunktsvinkel, två radier som är Y. De är också AA, vad heter den då? Här, cirkelbåge AB. Men om man tittar på OCB, den är en triangel. Och vi har yttervinkelsatsen så har x plus y är lika med x plus z. Det här är yttervinkelsatsen. Så. Men Y måste vara en... Förlåt. X måste vara lika med Z. Eller Z lika med X. Varför det? Därför att den här är radien, den där är radien.
basvinklar i en likbent triangel. Det skulle vara en likbent triangel. Nej, likbent triangel är lika stora. Det kan ni. Så att det vill säga y är lika med x plus x och y är lika med 2x. Vilket skulle bevisas. Så har ni där nu då ett bevis av randvinkelsatsen. En annat fall här nu då. Jag ska dela den i två delar om jag gör så här. Rotnet. Så får jag den två delar då om jag gör så. Så det blir emellan. Där är fall 2. Vad säger fall 2? De har samma cirkelbåge AB fortfarande. Och X. Och man kan dela den. Dela den. Det behöver inte vara. Vad heter den då? Bisektris. Och man kan dela den, säger den. Så att den här är Y sub 1. Och där är y sub 2 och x sub 1 och x sub 2. Enligt fall 1 så gör man så här. Y sub 1 är lika med 2x sub 1. Enligt fall 1 då. Enligt fall 1. Och det är också att y sub 2 är lika med 2x sub 2. Enligt fall 1 också. Så att om vi har y sub 1 plus y sub 2 är lika med 2 x sub 1 plus 2 x sub 2. Så att och som är lika med 2 x sub 1 plus x sub 2. Men den här hela som är y sub 1 och y sub 2 är också y. Och det här hela som är x sub 1 plus x sub 2 är också x. Så har vi bevisat den också. Där är en till fall till exempel. Så att den är inte under. Alltså den här vinkeln är lite utanför. Inte samma sak som kanske fall 1 som ni ser här. Där är fall 1. Som ni ser att i är lite, det är lite svårt att se att den här är dubbelt så mycket som den där. Därför att det är, men vi ska bevisa den. Det är fall 3. Om den här, hela den här, om vi gör så här så att jag ska inte använda deras, den här, så att ni ser. Ni följer med i den här figuren då, följer ni med. Om jag gör så här, så att jag benämner bara den här, som y sub 1. Och jag benämner fortfarande den här som y sub 2. Är hela den här, menade jag. Ja, det tar jag blå också. Hela den här är y sub 2. Och det är samma sak vi gör med x också. Den här, bara den här delen är x sub 1. Och hela den där är x sub 2. Så att när vi har y sub 1 är lika med 2 gånger x sub 1 enligt fall 1. Och det är också y sub 2 är lika med 2x sub 2 enligt fall 1. Så att y sub 2 den är större, alltså den här, hela den här, är minus y sub 1
den där orangea är lika med 2x sub 2 minus 2x sub 1 som är 2 gemensam faktor x sub 2 minus x sub 1. Men vi vet att den här hela, alltså y sub 2 minus y sub 1 är samma sak som i. Så om jag studerar här nu, går jag tillbaka, så ser ni att det bara den här blåa, den lilla, det här. Och det är också y. Och det är samma sak med den här. Om jag studerar allting här nu då, så ser ni också att den där randvinkeln där är också x. 2x blir det då, därför att vi har 2 utanför. Och de är tre fall som ni ska ha, ni ska använda när ni ska lösa. Så vi tittar på några exempel då. Men jag tror jag gör den på nästa video.